Jag heter Emil Berggren, representerar Djurgården e-sport. Jag heter Hampus Findell och jag representerar Djurgårdens fotboll. Jag heter Darjan Bojanic och jag spelar för Hammarby IF. Jag heter Elias Ölmeden och jag spelar för Hammarby e-sport. Vi ska spela ihop, du och jag, mot Hammarby. En av deras e-sportspelare och en av deras A-lagsspelare. Jag skulle nog säga att jag är okej på FIFA. Nej, men att få spela med mina lagkamrater, det är någonting som ska bli spännande. Att se hur bra de är på FIFA och hur bra jag är. Jag har aldrig spelat med mig själv, så att jag hoppas att vi tar in mig från start i alla fall. Vi kommer genom stryk. Det är bara så det ligger till. Stockholms stolthet, Djurgården, vi kommer ta det. Ja. Det är inget snack. Jag följer i det också. Vi kommer köra över dem. Vad fan är jag då? Ja, jag är nöjd alltså. Vi kör, eller? Ja, det funkar bra. Ja, då så. Jag har fan dåliga stats alltså. Jag är jävligt låga, 56. Du måste ju spela med dig själv. Ja. Jag kommer in i 30 minuter kvar, eller byter vi in mig. Som häromdagen, eller? Ja. Man behöver inte anstränga sig för att slå i om det så. Gå in, Hampus. Lycka till. Gå in, Hampus. Ja! Snyggt, du är med. Oh! Nästa ett skott. Oh, fan. Det var bra ändå, bra tanke. Ta det lugnt. Oh, nej. Till höger, kom igen. Jag springer rakt ner. Borta. Kom igen. Så ja! Bra, så jävla bra. Så, aj. Och så tillbaka. Snyggt. Tillbaka till ringen. Oj, oj. Nu har vi det. Nej! Bra, Hampus. Fan vad bra. Vilket jävla anfall alltså. Badger, nu blir han såld. 50 milar. Viktigt mål där i slutet. Mm. Jättebra spel. Precis innan paus. Fan, det är inte bra innan paus. Jävligt skönt tycker jag att vi fick till kvitteringen precis innan halvtidsvilan. Jag tycker vi har... Det började lite knackigt. Ja, men du var vass där framme tycker jag. Vilket passningsspel vi fick till. Ja, nej, det var fint mål. Otroligt bra kombinationsspel. Vi är inte nöjda med resultatet. Vi är inte nöjda med att vi har släppt in målen. Kör vi, Hampus. Kom igen. Kom igen. Bra. Den har du. Nej. Bra, Hampus. Fan, vad snyggt. Och sitt med en pager. Bra. Då kommer Badji. Bra. Nej, fan, han var inte snabb alltså. Då är det motpoängen här bara. Bra. Så, och så tillbaka på Kirim. Vänta lite. Ja, snyggt. Jag går inåt. Ah. Oh, bra, kom igen. Bra, den har du. Nej. Ja, då! Bra, Hampus. Fan, vad snyggt. Men nu kanske det är dags att byta. Det är du som är båda mål i. Ah, och Badji också. Badji också. Och så lägg bort den högt bara. Snyggt, Hampus. Den har du. Bra. Sådär alltså. Rätt som en klart. Bra spel, Hampus. Det var lite kul. Ja. Bättre än jag trodde faktiskt. Vad är det bästa av tre matcher, eller? Tyvärr alltså. Vi riktade inte till idag. Nej. Jag tyckte vi spelade ganska bra. Jag är imponerad av Hampus, måste jag säga. Nej, det var kul att få göra mål. Ja, jag var lite nervös att du skulle missa faktiskt. Ja. Vår 2-1 mål. Ja, det borde vi. Nej, bra spelat. Bra spelat. Glöm inte att köpa biljetter nu till den 25 maj och stötta Bayern. Glöm inte att köpa biljetter till Elsvenskans slutspel nu den 25 maj. Vi ska visa att Djurgården är en vinnarklubb och har Stockholms bästa supportrar. Kom dit och stötta oss. Kom dit.